Hallå kompis, det är Paul och Sledgen här och idag har vi en väldigt speciell pack opening. Vi har packsen från för Champions tillsammans med Lucasinho, Swartz. Två FIFA-legendarer som även spelar för Champions, framförallt då Lucasinho som just nu är rankad två i världen på Ultimate Team. Okej, först och främst, vad har vi för lag här i Team of the Week? Vi har alltså då Striker Ronaldo, vi har Harry Kane, vi har Insigne, vi har Touré. Vilka har vi med här? David Luiz, va? Ja. David Luiz där längst ner. Även Socrates som är en riktig beast i FIFA. Martinez. Backen. Kanske kan gå för någonting. Kanske din landsman Serna också. Just det. Se här vilka vi har på bänken. Vi har alltså den kroatiska legendaren Serna. Sen har vi också Defoe. En ganska fin Team of the Week, va? Ja, ja, absolut. Verkligen. Alltså, vi kom då på 21 plats i för Champions med 39 vinster. Bara alltså skill rating som skiljer från en topp 10 plats. Och det här betyder alltså ett Ultimate Team of the Week med 11 if-spelare. Vi har alltså 400 kopack och 150 000 coins. Inte så illa. Väldigt. Väldigt okej. Till skillnad från mina två Jumbo Rare, 50 000, så är det helt okej. Okej. Låt oss gå till store, ska jag säga. Jag har alltså ännu inte fått en enda walkout. Inte, jag har fått en if-spelare, men inte en enda walkout. Kan det här ändras idag är frågan. Jag hoppas. Jag hoppas på det. Nu kör vi, boys. Nu kör vi. Ja. Kom igen. Första packet här. Det är inte en walkout, va? Det är inte en walkout, men ni fick färdig in for Hurricane! Nej! Jag trodde det var Hurricane först. Ja, det får vi. Oh. Du, det är fan bra. Men det är alltså min andra if-spelare. Det är min andra if-spelare som vi får här. Det får gå 40. Ska vi se. 40-50 kanske. Ja. Och varann. Varann. Vi har också varann. Oh my god. Williams. Dapperkill kanske eller? Buffal. Ska vi kolla om jag har något. Bolasi. Oxley. Oj, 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 oj. Ska vi kolla vad han går för här. Defoe. Vi får se. Bull på 25k. Han kanske går upp mot 30. Det är bra, det är bra. Det är alltså min andra if-spelare som jag någonsin har packat. Det här kan bli en riktigt bra kväll. Inte Svartman då? Nej, romanista, tveksamt, fel lag. Men den här 40-åringen då, Sorrentino. Har vi Oxlade? Ja. Vi har Oxlade. Buffal också bra, är det Fyster va? Ja, något sånt. Oxlade där borde du kunna spara. Oxlade ska spara. Och vi har Amrabat också som är riktigt bra FIFA-spelare. Han har 4-star, Wickford och Skillmoves. Hysaj, Bolasi såklart. Och våra Laziale, Keita Baledeau som är en legendar. Klart du sparar honom. Inte Chechnyen. Pack nummer två då. Vi har alltså redan fått en IF-spelare. Kan det fortsätta, tror ni? Jag hoppas. Ingen walkout. Big Flair. Åh, han går! Nej! Åh, jag trodde det var Lacazette! Tror det var Lacazette först? Men vi har alltså... Gomis, det är en inform. Det är två specialkort redan. Benatia där också. Och hur var det man sa det på marokkanska? Fråga inte mig, men jag har hört att man säger Benatia. Benatia. Okej, vi har alltså hyfsat pack. Gomez lär det vara discard price eller? Ska vi kolla? Ja, men fortfarande, det är ändå 10k. Det är 10k, vi kan ta det. 10k spelare, det är mycket nu. Sealer borde du kunna ha, va? Muslera ska inte spara, va? Pato där borta också. Pato? Ja. Anka? Ja. Sealer sparar vi. Falcao då? Pato. Ta! Beast. Riktig beast, alltså lågt rated beast. Mosa också. Tub. Vi sparar den på Falcao. I squad building på Falcao. Den gamla beasten är Emenike också. Okej, okay, pack. Helt okej. Det är ett bra pack. 20k discard. Helt okej. Okej, nummer tre. Vi har ändå fått två specialkort så här långt. Det känns som att vi har en riktigt bra kväll här. Ingen walkout. Big Flair. Backa. Vad tror han går för? Han låg på 10k innan, men det har varit en market crash. Nej, Golan! Nej, Golan! Vad i helvete?
helvete. Lägg av. Nainggolan. Vad går han för då? Oh shit. 50k. Ja, det är sjukt. Det är riktigt sjukt. Herregud, Nainggolan. Ska jag backa gå för? Ah, tre. Det är den här market trashen då som har fått ner priserna lite, men fortfarande Nainggolan i det packet. Åh, oh, herre. Vad var han, 47, 48 eller vad låg han på? Runt 50, ja. Ja. Oh. De är Williams igen. Vi har, ska vi se, Ben Yedder eller vad? Ja. Castillejo. Jag kan visst bara, Castillejo sa du. Fint uttal. Från ingenstans! Bajida fick hit, alltså. Åh, oh, herregud. Okej, det sista 100k-packet, har vi en walkout, har vi en nyspelare? Nej, men in Big Flair! Åh! Oh. Patricio! Rui Patricio! Största trollet i packet alltså, jag får alltid han i 100k-pack. Åh, oh, Rui Patricio. Åh, oh, det där var ingen bra pack. Nej. Du har ju Ivanovic där, men... Marquinhos är helt okej. Evra kanske... Fekir är bra. Ja. Fekir är bra för Skull Challenge. Zaza. Son? Sån ja. Koreanen. Nej men. Åh! Jag orkar inte. En till duplicate. En till duplicate från Manchester United. Åh, oh, herregud. Hur mycket kan han gå? Jag tror han går för typ 15, va? Ja, runt 15k. Ja. Ja, det är sjukt. Men vi har alltså det bästa kvar. Vi har Ultimate Team to Week Pack med 11 if-spelare. Och vi hoppas såklart på Striker Ronaldo. Då är vi definitivt ekonomiskt oberoende. Okej, grabbar. Ja. Ännu med på det här packet. Striker Ronaldo, vi ber. Allihop, kom igen, Striker Ronaldo. Alltså jag vågar inte trycka nästan, jag... Nej, ingen walkout. Men det är... Jaja, Torea! Jaja, Torea! Jaja, Torea! Vi har också Sokratis, vi har Martinez, Defoe, Cornelons, men inte Luis och inte Harry Kane och inte Ronaldo. Men vi har ändå, kolla vad Torre går för. 200. Va? Bud på 270k. Oh shit. Sokratis då, vad kan han gå för? 50? 100 ungefär. 100k? Ja. Alltså det är bra, det här är riktigt bra. Visserligen, det är inte de här, det är inte Ronaldo, men fortfarande 100k, Sokratis, 300k, Torre. Vi har alltså uppe i 400k. Martinez runt 30k. Helt okej. Gonalon. Runt 20k. Har vi den kroatiska legendaren Darius Hrna. Dålig liga, dålig pace, men vi har ändå 15k. Helt okej. Helt okej. Och vi har alltså Kameni. Spelar väldigt bra mot Barcelona. Elva kvar. Men han har bra nationalitet, det är konstigt att han går för mer. Defoe igen, han hade alltså 30k. Juba, den ryska bisten. 10k. Ja, det ska typ. Men han är där rätt lång. Lång som fan. Runt 2 meter alltså. Bra work rate också. Direkt från Tjernobyl. Sen har vi Soso. Soso borde ha mer pace. Ja. Riktigt bra IRL. Har han 4-star eller? Jag tror det. 12k. Jag tycker ändå att han borde gå för mer. Soso. 4-star. Yes. 4-star skrivbord. Tycker ändå att han borde vara runt 30k. Det är bra. Kom igen folk. Dåliga workrace dock. För en cam ändå helt okej. Du byter in real då eller? Eller in game. Ja, in real. Sen har vi Bishevac och Buenanotte. Ganska symboliskt. Jävla namn. Det är sent. Godnatt. Så vad har vi? Vi hade ganska fina 100k-pack. Vi fick Torre, vi fick Sokratis. Defoe gånger 2. Cirka, vad är vi uppe vid? En miljon ungefär. En miljon cirka. Ja, ungefär. Okej, grabbar, tack så mycket för att ni kikade in på den här speciella videon. Vi har alltså med oss Svarts och Lucasinho. Och Lucasinho som även har en Twitch-kanal där han... du öppnar packs. Ja, streama, gameplay, allt möjligt. FIFA Lucasinho eller? FIFA Lucasinho på Twitch. Där kan jag garantera er sjuka packs och sjukt gameplay från den här svenska legendaren. Tack så mycket för att ni kikade in. Glöm inte nu att droppa en like och subscriba. På återseende.